Jävlar, nu får jag igen. Sen flera år tillbaka bor Lars Lerin från Värmland i Svolvær på Lofoten större delen av året. En av många svenska konstnärer här uppe. Hans akvareller och träsnitt med Lofotenmotiv har gjort stor succé. Just nu ställer han ut både i Oslo och Stockholm och han fick nyligen Konstakademins akvarellpris. Det räcker med bara att vi går ut här och 50 meter ner här ligger ju hamnen och båtar och det är så himla fint.